Tjena på er gott folk, Joel här. Välkommen till den 8:e videon där jag ska öppna lucka 8 i Kalankas julkalender. Då har vi den där. Där har vi 8, ni ser det va? Ja, så där har vi lucka 8. Ska jag öppna den idag. Ja. Där har vi ju lucka 8, ska vi öppna den. Den är på björnbusen här. Och här har vi då dagens fråga, fråga 8. Vilket registreringsnummer har Kalles bil? Är det A 333, B 131 eller C 313? Ja, vilket registreringsnummer har han på sin bil? Sin röda bil. Ja, är det A 333, B 131 eller C 313? Kan ni svaret, kommentera svaret? Hoppas ni kan svaret. Ja, det här var dagens lucka. Vi ses imorgon igen med en ny lucka. Ha det bra. Hej då!